För vilka värden på x har den här kurvan extrempunkter? Så det jag får göra är att derivera funktionen och så sedan sätta derivatan lika med 0. Så jag får y' är lika med derivatan på 0,5x, det är 0,5 och derivatan på cosinus det är minus sinus. Sådär. Och så sätter jag y' är lika med 0 och det medför ju då att 0,5 minus sinus x är lika med 0 Så 0,5 är lika med sinus för x. då, Sådär. Sen tar jag arcsinus på båda sidor så får jag att x är lika med arc sinus 0,5 och arc sinus. 0,5. Vad är det för någonting? Och här eh, så ska vi använda radianer. Så arcsinus 0,5, det är detsamma som pi sjättedelar. Så vi kan skriva pi sjättedelar här. Vi får två alternativ. x kan då vara pi sjättedelar plus 1 gånger 2 pi. Eller så är x lika med pi minus pi sjätte delar, som då är 5 pi sjätte delar plus 1 gånger 2pi. Så här har vi de båda svaren då.